Så först var det ju den här som är en allmän introduktion till arkitektur. Vad vi egentligen menar med begreppet arkitektur och vad det är vi ska göra när vi ägnar oss åt arkitektur. Och ja, den är ju naturligtvis mycket viktig eftersom det här är en kurs om arkitektur. Sen så är det den här föreläsningen som handlar om arkitekturella beslut. Och det är ju på ett mer abstrakt plan själva kursinnehållet. Att ta arkitekturella beslut, det är vad den här kursen handlar om. Ta arkitekturella beslut, genomtänkta beslut då, om applikationen vi håller på att utveckla och också om hur den utvecklas. Och de besluten ska inte bara tas utan de ska också implementeras i kod av produktionskvalitet. Och det är ju vad kursen handlar om, det är projektarbetet. Alltså. Så därför är det naturligtvis viktigt att ha den här bakgrunden om arkitekturella beslut. Sen så kommer föreläsning 4 här, som är 2 filmer här, så, som handlar om, jag kan säga, mjukvaruarkitekturer, alltså saker, alltså typ lagerindelning, fast inte just bara lagerindelning, utan men ja, mjukvaruarkitekturer på ett mer övergripande plan, principer för mjukvaruarkitekturer. Och då ska vi titta på REST, eller ska titta på, inte den här filmen. De filmerna presenterar REST och microservices. Och vad det är framgår ju av de filmerna. Men det är också viktigt, för det är ju naturligtvis... Så nu, men okej, okay, det början här. De föreläsning 2 och 3 här. Det var ju mer arkitektur på ett övergripande plan, så att säga, sånt som vi måste veta om arkitektur för att kunna göra projektarbetet här. Oj, vi ska inte titta på, så vi skulle inte titta på den nu. Sen, men däremot den här föreläsning 4 här, där vi är vi ju kanske inte på kodnivå, men mer på ett specifikt, hur vi kan strukturera en applikation på ett visst sätt. Hur vi kan dela in den i lager och hur vi kan driftsätta den på olika noder. Så där har vi lite lämnat de övergripande arkitekturella principerna och närmat oss koden, även om det inte finns någon kod i dem där, utan det är mer abstrakt om lagerindelning. Och då är det ju så att... i projektet så måste varje grupp välja om man ska använda en restarkitektur och om man ska använda en microservice eller inte. Och i båda fallen, båda två är ja och nej frågor så att säga. Så vi kan ha rest eller inte, vi kan ha microservices eller inte. Och här ska jag väl kanske säga då att microservices ligger egentligen lite utanför kursen. Det får väl anses vara något svårare, men den som vill titta på det är naturligtvis mycket välkommen. REST brukar vara ganska vanligt. Kanske hälften av grupperna väljer REST och hälften inte, ungefär ett typiskt år. Okej, men nu är vi vid föreläsning 5 här då. Och här kommer vi till själva koden då, alltså kodexempel på de olika varianterna som presenterades här i föreläsning 4. Så då finns det 3 olika varianter här. Dels så finns det ska vi se, den här som är utan REST, utan microservices och utan REST. Ska jag skriva det här? Ej REST. Ej microservices. Sen finns det en variant här som är REST, men inte microservices. Och sen finns det en variant här som är microservices. Och då får vi kanske REST lite på köpet, kan vi säga. Ja, vi skriver upp i alla fall. Där då. Det är både REST och microservices. Så. Okej. Så den här varianten. Den var förut en del av... Nej, förlåt, inte den. Så den här varianten som varken har REST eller microservices, den var förut en del av kursen nätverksprogrammering som gick i period 2 nu då, som väl de flesta har tagit i period 2 antar jag.
Den var Homework 4 i nätverksprogrammering. Exakt, nej inte exakt den här. Den här varianten här är något utökad. Ja, det står ju... Nej. Just det, här står det om det. Att det finns två olika versioner av den här. Det var en något mindre som använde nätverksprogrammering och sen något större här som fanns för den här IV1201 arkitekturkursen, den här kursen alltså. Okej, hur som helst, det här var förut så att säga default-valet. Den hade alla kursdeltagare sett innan den här kursen började. Och därför var det ju många som valde den då. Nu har jag lagt upp länkar till de gamla filmerna från nätverksprogrammering här, så den som vill välja det kan titta på dem. Sen finns det den här varianten då. Ja, eller det var ju det, just det. Sen som alternativ till den då, så kan man ju välja då den här REST-varianten eller den här microservices-varianten. Och som sagt, ja, kanske brukar de här två varianterna brukar kanske vara ungefär 50% av varje kanske, medan microservices brukar vara väldigt få. Så det här är egentligen för, eller inte egentligen, det här är första året som vi har lagt ut ordentliga filmer nu om den här både REST-varianten och om REST-varianten då. Microservices-varianten här finns det ingen introduktion till, utan det får anses som lite överkurs om man vill göra det. Utan det som ligger här, där, är ett exjobb som då en exjobbare, Filip Romin, som gjorde i höst. Och det var en del av hans exjobb att utveckla en exempelapplikation i microservices. Och då gjorde han den här, anpassad för den här kursen då. Så den här applikationen som finns på det här Git-repositoriet här, det är inte rekryteringsappen för den här kursen, men det är en rekryteringsapp och han hade ju gått den här kursen innan, så den är väldigt lik den här kursen. Så på det viset kan man ju säga att den som väljer microservices-spåret får ganska mycket gratis, eftersom exempelapplikationen är ohyggligt lik det som ska utvecklas i projektet. Samtidigt så ska jag säga så att det finns ingen tutorial eller video om den här på något sätt, så det kommer att vara väldigt mycket svårare att komma igång den, och den här varianten är också mycket mer komplex än de andra varianterna. Och dessutom så är det ju inte så att det bara går att ta den här koden rakt av, utan det finns ju en del saker som är annorlunda naturligtvis än i det här projektet. Så därför vill jag ändå hävda att det här rimligtvis är den svårare varianten, och att den är till, ja, för den som är intresserad av microservices och vill veta mer om det. Så. Och också... Det här är viktigt då, oavsett vilken av de tre versionerna som väljs för projektet. Observera då att det är en av de tre versionerna som ska väljas. Eller det finns ju andra varianter också, men det går inte att välja flera av versionerna. Så varje grupp måste välja spår här, vilken av versionerna man riktar in sig på. Ja, oavsett vilken version som väljs så gäller ju det här då, att det är inte tillåtet att kopiera kod, men däremot så är det tillåtet att skriva kod själv som är i princip hur lik som helst den kod som finns i exempelapplikationerna här. Kanske inte riktigt, ja, alltså skriver man den själv så blir den ju aldrig identisk, så bara den är skriven själv så är det okej. Okay. Yes, men... Nu så är det dags för att gå in i koden i den här föreläsningen då. Och då tänker jag att den här föreläsningen ska fokusera på den varianten, REST. Den som var REST men inte, ej, står det där, microservices. Och varför fokuserar jag på den nu då? Jo, det är därför att den här microservices-varianten anses ju då är lite överkurs, och den här varianten utan REST, den finns det redan föreläsningar om där. Så det finns ingen anledning att jag gör ytterligare en föreläsning nu. Utan nu så är det, den här föreläsningen kommer att handla om den här varianten då. Det betyder ju inte då att den är viktigare än de andra på något sätt, utan jag tar den därför att Det är de här två som är liksom grundkurs, och för den så finns det redan en video, så då tar jag och presenterar den här i den här föreläsningen.
Yes, nu har vi ringat in vad den här föreläsningen handlar om. Så då är det dags att ta itu med just det här. Client-side rendering with a monolithic architecture betyder att det är utan rest. Så jag ska här också då kanske förresten innan vi drar igång med själva koden att det är ju den här, den föreläsningen här som talar om vad rest egentligen är. Så det framgår ju inte av den här föreläsningen då. Men jag tänker att jag bara tar en liten mycket, mycket kort, mycket grundläggande introduktion till REST när jag börjar provköra applikationen då. Men för att förstå vad REST egentligen är så är det nödvändigt att titta på den här videon då. Så den som vill göra en lösning med REST-arkitektur måste ju absolut förstå den där videon först. Yes, då drar vi i alla fall igång. Och då börjar jag med att starta applikationen här. Den är skriven i JavaScript den här då. Det är ju inte på något sätt så att en viss arkitektur är kopplad till ett visst språk, utan alla arkitekturer går utmärkt att göra i alla språk. Yes, all utskrift som kommer är att den skriver ut vilka SQL-anrop den gör till databasen. Så nu höll den på att koppla upp sig mot databasen där då. Okej, så vad gör den här då? Jo, den presenterar ett API här och det är ju resultatet. Det är inte det här API-et, det är faktum att man har ett API så här som ska anropas och skicka JSON-data fram och tillbaka. Det är inte REST utan det är ett resultat av att använda REST. Ofta säger man REST lite slarvigt när man menar kallar det faktum att det heter API kallas REST. Man använder REST som synonym till API på något sätt, men så är det ju alltså inte. Utan REST är egentligen mycket mer och det framgår ju av den här REST-föreläsningen som jag visade nyss. Okej, men nu ska jag visa det här API-et då, vad den här kan göra. Då använder jag här Insomnia, ett bra program för att provköra sådana API-er. Så den har ingen klient den här. Det är en enkel meddelande chattapplikation kan vi säga. Användare kan chatta med varandra, men det finns ingen klient. Det skulle gå i en browser då med något REST eller Angular eller någonting JavaScript-klient i en browser. Men det finns det inte, utan det finns bara serversidan som är det här API-et då. Och vad kan man göra? Jo, man kan logga in här. Så med det här verktyget Insomnia så kan man skicka HTTP-request och se svaren helt enkelt. Så här till det här, jag har nu startat den, den går på port 8001 och på den här URL:en user login så kommer vi att logga in en användare. Och då skickar vi som body i det här HTTP-anropet användarinformation för inloggningen. Och här är det lite... Den är lite simpel den här, det finns inget lösenord, det finns bara ett användarnamn. Och om det användarnamnet finns i databasen så godkänns inloggningen. Vi kan ju prova, Stina har jag lagt in i databasen, vi kunde ju prova med fel användare som inte finns i databasen först. Ja, då får vi svaret login failed och med koden 401 unauthorized. Men om vi ändrar tillbaks till Stina så den som finns i databasen. Så gick det bra och då får vi en felkod, eller menar en HTTP-kod med på 200 som betyder okej. Och no content betyder att ni inte har någon body. Nej, det har ni inte, men inloggningen lyckades. Sen kan vi hämta information, get user, då kan vi hämta information om user 1. Och user 1 är den här användaren Stina, det är den enda användaren som finns i databasen just nu. Ja, då fick vi tillbaks status 200 och vi fick tillbaks lite information här om användaren Stina som nu är inloggad kan vi se här. Mer om inloggning kommer vi till snart när vi börjar titta i applikationen. Vad kan vi göra mer? Vi kan skriva meddelanden. Create MSG är det. Så kan vi, alla meddelanden innehåller hej från Stina. Klart vi kan ändra där om vi vill det. Skickar ett gäng meddelanden. Och vi får tillbaka det meddelande som har skapats. Och vi kan ju se att ID här ändras för varje meddelande som vi skapar. Ja, annars är det lite information om meddelandet. Här ligger ju själva strängen som vi skapade. Så, och så kan vi läsa alla meddelanden då. Och här ser vi då att nu har vi skapat en massa meddelanden här. Och då fick vi tillbaka en JSON-objekt. Eller ja, ett JSON-objekt. Där börjar objektet, som innehåller en JSON-array med alla meddelanden då.
Så. Och så kan man också ta bort meddelanden. Meddelande 1 tror jag redan har tagit bort. Ja, fick vi fel. Not found. No such message. För det hade, hade jag redan tagit bort. Men om vi tar bort meddelande 5 istället då. Nu gick det bra. Nu fick vi 204 då. Det är ingen body på det. Om vi nu hämtar alla meddelanden så kan vi se att meddelande 5 fattas. 4 och sen 6. Yes, så det är vad som går att göra. Ja, sen finns också själva roten här bara för att koppla upp sig i roten och se att API-et, att servern är igång, så får man så här, ja, meningslös text tillbaks. Okej, men det är ju de sakerna man kan göra. Man kan logga in, skapa meddelanden, få information om användaren, ta bort meddelanden och läsa meddelanden. Så det är vad den här applikationen kan göra. Och den är ju då som sagt skriven i JavaScript och går på en Node-server och använder ett ramverk som heter REST. Och nu tänkte jag inte visa så mycket av det här i den här presentationen, utan jag tänkte mer gå in på koden. Men jag ska i alla fall, innan vi börjar gå in i koden, så ska jag ta och visa lite om Express, vad det är för någonting. Så vi går dit i alla fall. Tänker inte gå igenom allt det här sen. Okej, Express är då ett ramverk för server-sides applikationer. Så varför behöver vi ett ramverk? Jo, vårt mål är ju alltid att bara skriva applikationsspecifik kod. Det här kanske blir tjatigt att säga nu i sista kursen i trean. Det har ni väl hört 100 gånger. Vi vill ju aldrig skriva infrastrukturkod som är generell. Som sagt, men en webbapplikation innehåller ju mycket sånt. Till exempel måste ett visst HTTP-request mappas till en JavaScript-metod som hanterar det requestet. Ett HTTP-request här kan ju vara till exempel att logga in användaren eller skapa ett meddelande, och då måste det på något sätt resultera i att en viss JavaScript-metod körs som hanterar det requestet. Om någonting går fel så måste vi skicka undan någon sorts undantag som kastas till felhanteringsmetoder. Vi måste kunna leverera statiska filer som HTML och CSS. Vi måste ha någon form av säkerhetskontroll om användaren är inloggad eller inte innan ett request hanteras. Ja, och så vidare. Det går att komma på många fler saker som mycket mer som är infrastrukturkod som är likadant. Allt det här är ju helt oberoende av vilken applikation vi skriver, och därför är det ju vansinne att skriva det själv för varje ny applikation, utan vi använder ju något befintligt ramverk som hanterar det här. Ja, alltid behöver vi ju fråga oss när vi skriver någon kod, är den här koden verkligen applikationsspecifik, eller skulle den se ut likadan i någon annan applikation, och i så fall är det verkligen ingen som har gjort det förut? Det måste finnas något ramverk eller någon produkt som löser det här, så jag slipper skriva den koden själv. Varför har jag valt Express här då, som ramverk? Det finns andra naturligtvis, väldigt många andra som också är bra. Men Express har lite fördelar att det är ganska litet och ganska lätt att förstå och komma igång med jämfört med många andra, och att det är litet leder ju förstås till att det bara behandlar de mest grundläggande funktionaliteten som man kan behöva. Det är inte på något sätt heltäckande. Men likväl så eliminerar det, så slipper vi en stor del av infrastrukturkoden. Och det, inte minst, så det är ju ett viktigt kriterium när vi väljer ramverk. Det används väldigt mycket används mycket och mycket underhållet. Det är ju en bra grund för att något att ta hänsyn till när vi väljer vilket ramverk som ska användas. Och så är det med Express då. Så den här punkten kanske är ganska viktig, att det är ganska lätt och ganska mycket, ganska enkelt att komma igång med. Det är en anledning till att välja det här i kursen. Och också det här att det är väldigt använt och väl använt, och väldigt ofta stöter man på Express.
Sen tänkte jag inte visa det här, det kommer på en senare föreläsning. Utan istället så tar vi titta på den här då, som är vår första lilla Express-applikation. Vi ska ju snart gå in i själva exempelapplikationen här, men först liten titt på men en minimal applikation. Så vad gör vi här då? Så det här är ju hur vi laddar in någonting i JavaScript. Nu är jag osäker på hur mycket, alltså jag vet ju att alla som ser det här, eller åtminstone en väldigt stor andel, har skrivit JavaScript tidigare. Så jag utgår från att själva JavaScript så är bekant. Sen exakt vilka delar och vad som alla har gjort i JavaScript, det ligger ju i det här att jag inte vet riktigt vilka förkunskaper som alla har i år. Men jag, hur som helst, jag går inte in och jag tänker inte förklara själva språket JavaScript, men jag går väl igenom vad som utser för, ja, det gör jag inte, utan går igenom vad det här programmet gör helt enkelt. Så här är i alla fall när vi laddar Express, API eller ramverket Express, det gör vi så där. Och då får vi tillbaks den här funktionen Express som vi anropar här, och då får vi tillbaks en ett objekt app som vi använder, som är och så det här objektet app, det är vår ingångspunkt till Express, det som vi använder för att anropa Express eller göra saker med Express. Och det här port har inget med Express att göra, det är bara definierat vilken port vi tänker köra servern på. Men här så börjar det hända något på rad 5 här. Så här anropar vi metoden get i det här objektet app. Och det innebär att vi registrerar en JavaScript-metod som kan exekveras när ett HTTP-request kommer. Och då kan vi ju se här att det här ska vi se. Här den parentesen, oj, äsch. Den parentesen är den som slutar här. Så här är det är två argument. Här är argument 1 och här börjar argument 2 till funktionen get. Och första argumentet här, den där slashen, talar om vilken URL som den här metoden kan hantera. Och det är ju roten, slash. Så alla anrop som kommer utan någon vidare URL, utan bara till roten av den här servern, kommer att hanteras av den här funktionen. Eller förresten, inte alla anrop, utan det står ju get här. Så det är bara HTTP get som kommer att hanteras alltså av den här. Så om det kommer ett HTTP get anrop till roten, ett HTTP get till roten, då kommer den här funktionen att exekveras. Den funktionen. Så det här är ju en JavaScript-funktion som tar en definition av en JavaScript-funktion som tar två argument, rec och res. Rec som är request och res som är respons. Så de request symboliserar HTTP-requestet och respons symboliserar HTTP-svaret. Responset, kan man säga så. Och här är ju metodens innehåll då. Så vad gör den? Jo, den skickar en hårdkodad sträng helt enkelt. Så kom ihåg att res var ju det objekt som användes för att hantera svaret. Och res, då, det objektet har en metod send som används för att skicka ut ett svar. Och då skickas den här strängen helt enkelt. Så det där att bara skicka en sträng, så det var ju det som hände. Ska vi se. Här skickade vi ju bara ett HTTP get till root, serverns root, och då kom den hårdkodad sträng tillbaka. Så det hanterades på precis det här sättet i koden i programmet. Var var vi där? Och sen så här har vi definierat då, så här har vi liksom på de raderna vi laddat Express, och på den här raden så har vi definierat en metod som kan hantera
ett HTTP-get till roten, och på de här raderna så startar vi servern. Och det gör vi genom att anropa metoden listen i det här objektet app. Och anger vilken port den ska lyssna på. Och ja, det var ju den här porten som definierades där då. Port där. Och det här är en JavaScript-funktion som kommer köras när den har startat sen då. Och vad kommer den att skriva då? Jo, att den att den servern kommer skriva här, server running at, och det här syftar ju tillbaks då på port där. Så är vad som händer i den här. Så här har vi en första minimal express-app som kommer att skicka strängen server is app om det kommer ett HTTP-get till roten. Och händer det något annat så kommer det inte göra någonting. Yes. Ja, det var ju det. Just det. Det hoppar vi över. Det kommer en senare föreläsning. Så sammanfattningsvis då, lämnar den här presentationen om de olika expressobjekten här. Ja, vi har egentligen sett dem rätt redan. Vi har ju sett application, det var ju den som heter app i vårt i det här lilla exempelprogrammet, som är ingångspunkten till hela express och som används för att skapa en route. Det var ju det vi gjorde när vi anropade app.get och registrerade den metoden som hanterade get request i roten. Request, det var det som hette rec. Kan ge oss information om anropet. Och response, det var det som hette res. Som vi använde för att skicka svaret. Och sen finns det också ett objekt router som kan vi säga liknar app, men har inte riktigt samma funktionalitet, eller inte lika mycket funktionalitet som app, men det som kan göras med router kan också göras med objektet app. Men poängen med att använda ett router, det är om vi vill dela upp programmet i flera delar och liksom i vår kod hanterar det som olika miniserver för att få bättre modularitet, högre sammanhållning och tydligare kod på något sätt. Så då använder vi objektet router. Så även med router, i exempelprogrammet här, så kunde vi ha anropat get i objektet router istället och sen skicka registrerat routern till app, så att säga. Ja, om vi ville delat upp. Nu var det ingen del att dela upp det som vi bara hade en metod, men om vi ville dela upp det i de olika HTTP-hanteringsmetoderna så kunde vi använda flera router. Okej, men det var faktiskt allt som jag tänkte säga om Express här i presentationen, utan istället tänkte jag gå till koden. Okej, så den här applikationen har en ganska klassisk lagerindelning, får jag väl säga. Om vi börjar nerifrån så finns det ett integrationslager som har hand om databasanropen, och det finns en modell som innehåller applikationens tillstånd, och det finns en controller som förstås är till för att anropa integration och modell, som klassisk MVC-arkitektur. Sen finns det, istället för Vy då, så finns det här API, lagret API, men det är ju det som motsvarar Vyn då. Så ja, det är där HTTP-anropen landar. När den kommer HTTP-anrop över nätet, så kommer ju de att gå via servern som är Node, och vidare till Express som Node kommer att anropa då. Och Express kommer ju att skicka dem till rätt metod i vårt lager API. Och hur det går till såg vi i den här lilla exempelapplikationen som vi nyss tittade på, vårt Express Hello World, där vi hade registrerat en metod som skickade en sträng när det kom ett HTTP-get till roten. Så det, då har ju förstås, om vi tänker på den igen då, så har ju browsern här då, browsern har ju då kopplat upp sig över nätverket och skickat HTTP. Här har vi hela internet då.
det här röda molnet. Och ja, det meddelandet har ju landat i Node-servern då, som, och där vi kör vår Express. Vi hade ju startat ju Express, det såg vi också i vår lilla exempelapplikation hur vi startade Express. Så då kommer Node att använda den då, Node kommer att använda den då, och Express kommer ju routa det till vår, den metod vi har registrerat som ska hantera meddelandet. Yes, och i... Så det är lagren då, det är ju klassisk MVC-arkitektur kan vi säga. Så i API finns det också två andra paket. Ett auth som hanterar autentisering, alltså inloggning och kolla om man använder inloggare. Och ett error som hanterar, gör det till för felhantering. Och så har vi också ett util med lite bra ha-grejer där vi har en validerare som kollar parametrar och en logger som skriver loggutskrifter till skärmen. Och det här är ju så att säga main då, den här server.js här, där programmet startar. Och då har vi som synes här inget paket startup, utan istället ligger den här server direkt i roten. Och ja, det är också ett vanligt sätt att ordna det, att lägga main direkt i roten istället för i ett eget lager startup. Okej, men här startar jag applikationen då. Och nu tänker jag att jag... Ja, vad ska vi säga om det här? Det är lite, en del saker är väl lite mäckiga och den använder mycket, många olika ramverk och API-er. Är lite många, men en del... man kan säga att det är en ganska enkel REST-applikation med ganska lite funktionalitet, men den är ändå långt ifrån trivial. Så men det här är ett fullt rimligt sätt att organisera en REST-applikation som använder de här ramverken Express och kör på Node i JavaScript då. Yes, så jag tänker att jag börjar här och går igenom den helt enkelt, och sen förklarar jag de olika produkterna som används varefter de dyker upp, istället för att gå igenom alla först. Så vi börjar helt enkelt från rad 1 i main här då. Men jag tänker inte förklara själva JavaScript-språket som sagt då. Ja, så först använder vi den här API-et eller paketet eller vad heter det? Path som är till för att bygga upp pathen i filsystemet till det ställe där vi har de här filerna .env och .env-example. Så path kan vi nästan bortse ifrån, den gör ganska lite. Det är bara till för att hantera sökvägar i filsystemet. Men däremot så kommer vi snabbt till den här .env-safe. Och här kommer vi på en gång till en viktig funktionalitet. Och den här, det här paketet .env-safe, eller API-et eller vad kallar vi det? Paket kallas det väl om vi kör Node. Den produkten kan vi säga, .env-safe, är till för att hantera konfigurationsfiler. Så det är vad som sker i det här området då, att den laddas. Först laddar vi själva .env-safe där, och sen laddar vi konfigurationsfilerna här, eller egentligen med den här metoden config då. Så, och vad är problemet här då? Jo, var ska vi lägga konfigurationer? Vi kan ju titta på vilken typ av konfigurationer som finns här i den här filen .env. Vi anger vilken host den ska gå på, vilken lösenord och användarnamn, mitt underhemliga användarnamn för Postgres här, databasens namn, vilken host databasen går på. För databasanrop så använder vi ett ramverk som heter SQLize, och det vill veta vilken typ av databasserver vi kör, och vi kör Postgres då. Vilken port ska servern gå på? Och vi kommer till, det här har med autentisering att göra, och vi kommer till JWT lite längre fram, JWT. Men den behöver sedan någon sorts sträng som den använder för att signera information om användaren som skickas fram och tillbaks till mellan server och browser. Så det här är bara någon godtycklig sträng då. Okej, men där var ju konfigurationen då som måste göras. Och en del av den här är ju rätt hemlig, som till exempel lösenorden. Speciellt om vi har någon seriösare databas med någon seriösare lösenord. Så vi vill ju inte ha dem skrivna i klartext någonstans. En klassisk lösning är att sätta konfigurationen i environment-variabler.
Problemet om man gör det, det är ju att man måste veta vilken konfiguration som ska finnas. Det syns ju inte i programmet om den hanteras helt utanför programmet. Fördelen är att vi slipper få ladda upp den i Git repository och vi slipper hantera den i programmet, att sätta den och råka publicera den av misstag kanske. Men om vi inte har den i programmet, konfigurationen alls, då vet vi inte vilken konfiguration som finns. Så det här är lite av en kompromiss kan man säga. Och grejen är att den här filen .env, där konfigurationen inklusive lösenord finns, den laddas inte upp i Git repository. Vi kan se här i vår Git ignore. Så finns .env med. Den laddas inte upp alltså. Så. Men hur vet man då vilka konfigurationsmöjligheter det finns? Jo, det är därför att det finns den här filen .env.example. Och här finns alla, den definierar vilken konfiguration som går att göra och den laddas upp i Git repositoriet. Så här kan ju den som klonar Git repositoriet kan ju se här då vilken konfiguration som ska göras och skapa sin egen .env utifrån den här där konfigurationen har värden. Okej, okay, så det var hantering av konfiguration på de där raderna. Sen så har vi själva laddningen av Express här som vi tittade på i den lilla exempelapplikationen vi såg. Sen så laddar vi den här för att kunna hantera innehåll i bodyn för att kunna hantera innehåll i bodyn i HTTP-anrop. Om vi tittar här på vår exempel i Insomnia så var det ju många av de här anropen som hade en JSON-body. Och för att hantera den så behövs de här raderna. Så det här leder till att bodyn kommer att parsas automatiskt i och med att vi har startat den här. Så rad 15 här är ju intressant. Här har vi ju laddat först den här body-parsern som ska hantera våra JSON-bodies. Och sen så anropar vi metoden JSON i den som är själva parsern då som ska användas. Och den skickar vi till någonting som app.use här. Vad är det för något? App var ju vårt Express-objekt, vår ingång till Express. Det är den det. Och den hade tydligen en metod use också som vi inte har sett ännu. Och use betyder helt enkelt att den här funktionen, den kommer att anropas för alla HTTP-anrop, inte bara de till en viss URL eller en viss HTTP-metod, utan alltid. Och en sån metod brukar i Express kallas för middleware. Det är helt enkelt en metod som anropas oavsett vilket HTTP-request som kom in innan själva metoden som hanterar HTTP-requestet kör. Och det den här gör då, det är att den kommer att parsa innehållet i HTTP-requestet i bodyn. Om vi tittar här så finns det ju det här JSON-objektet. Syns det någonting? Det här JSON-objektet i HTTP-bodyn. Så vår body parser här, då kommer vi att parsa den här och lägga in en property MSG som då har värdet hej från Stina. Det är värdet. Så då kan vi läsa den sen i vår händelshanteringsmetod. Okej, vi kommer ju se hur det funkar snart. Yes, då är vi framme vid rad 20. Nej, det är vi inte alls. Vi är framme vid rad 17. Vi behöver ju hantera cookies, HTTP-cookies här också. Och det gör den här produkten Cookie Parser som vi laddar här på den rad 17 där. Och sen så skickar vi den till vår applikation med app.use precis som vi gjorde med Body Parser. Så både bodyn och eventuella cookies här kommer att hanteras innan vi kommer till vår händelshanteringsmetod, vår HTTP-request-hanteringsmetod. Sen har vi ytterligare en här på rad 20.
som ska hantera statiska filer, HTML-filer och CSS och bilder och sånt, de behöver ju inte köras genom vårt JavaScript-program, utan de ska ju bara skickas tillbaks. Och det gör den här metoden då. Och som vi också registrerar med app.use. Och den här talar om att katalogen public är där vi ska lägga våra statiska filer. Och den, ska vi se här, får stänga av den. Har vi ju här. Där kan vi se att public finns. Jag tror inte det finns så mycket till statiska filer i det här. Det fanns en, ls public skulle jag skriva. Det finns en bild där. Som jag inte tror används någonting. Jag är rätt säker på att den inte används i programmet. Så. Men det är ett exempel på hur statiska filer kan hanteras i alla fall. Yes. Sen så registrerar vi den här. Så nu är vi ju framme vid en app.get som vi har sett. Och så HTTP-GET-request till roten kommer resultera i att filen Welcome to the API skickas. Och det är ju den som finns här, chatroot. Här är ett HTTP-GET till roten och svaret blir Welcome to the API. Så det här svaret, det kom ifrån, det var den här koden som gjorde att det dök upp. Yes, sen hoppar jag över rad 26, 27 och 28 ett litet tag och vi tittar här nere. Så app.listen var ju den metod som startade själva servern och eller gör att den börjar lyssna efter HTTP-anrop. Och då kan vi tala om vilken port och vilken host den ska gå på. Och här ser vi då när det står så här process env server port, då läser den det ur vår konfigurationsfil .env här. Ska vi se här, serverhost, så det är ju den då, serverhost där, så det värdet localhost kommer att returneras av den här raden, nej förlåt, av den raden naturligtvis, helt enkelt tack vare vår konfigurationsfil där. Och den här funktionen, det är ju den som skriver upp, skrivs ut, eller som anropas när ska vi se, den fortsätter en rad till dit, det är ju den som körs när servern har startat och den kommer ju skriva ut console.log, skriva till skärmen helt enkelt att servern har startat och på vilken adress. Vi kan ju starta servern så vi ser att den skriver det. Mer om NPM också i en kommande föreläsning. Men så här startar vi servern och här. Svårt att hitta. Där har vi ju texten. Server is app 1. Det var den texten här från rad 35. Okej, okay, så där har vi sett allt om hur vi startar. Där har vi sett hur vi startar Express nu och laddar in de produkterna som ska användas för parser, bodysar och cookiesar och konfigurationsfiler och lite allt möjligt. Men var startar själva vår applikation då? Jo, det är de här raderna då. 26, 27, 28. Och det är här som vi laddar våra request handlers. De som ska hantera anropen för att läsa meddelanden och skapa meddelanden och logga in och sånt där. Och det här hanteringen som jag ska gå igenom nu kan ju kanske anses vara något krånglig. Det är inte riktigt Express standard. Anledningen till att det ser ut så här är att jag har gått ganska långt för att använda klasser i så stor utsträckning som möjligt och försöka modularisera det ordentligt och också göra det lite generellt så det ska vara lätt att lägga till nya request handlers. Okej, men vi kan ju kolla här då. Vad händer här då? Först så kör vi en require på en katalog API. Och då när vi kör en require på en katalog, då kommer filen index i den att köras. Så rad 26 här leder till att den här filen index i API exekveras. Och vad returnerar den då? Jo, det som är definierat här på rad 73, den returnerar det här objektet loader. Som vi snart ska se vad det är för någonting.
Och det objektet, det som sparas här i rekhandler loader variabeln, det objektet kommer ifrån index, exporteras därifrån, och det körs ju då här. Där så anropar vi metoderna loadHandlers och loadErrorHandlers i det objektet rekhandlerLoader som exporterades från filen index. Så nu går vi till filen index då och ser vad som händer där. Så den kördes ju alltså till följd av rad 26 här. Så här laddar vi in de här klasserna user API och MSG API som finns här. Där är user API, MSG API och user API. Och det är ju det är de våra definitionerna av våra endpoints helt enkelt. Alltså de metoder som kan anropas över HTTP. Jag har delat upp den för att få högre sammanhållning här. En som hanterar användare och en som hanterar meddelanden. Sen har vi också de här två klasserna som finns nere i error här. Vi ser på pathen här att det är error. Error handler och error logger och error response sender. Och error logger och error response sender laddas här. De ärver av error handler, så error handler laddas aldrig explicit. Yes. Okej, så här har vi laddat alltså alla våra händelsehanterare, felhanterarna här och MSG API och user API. Så, och sen så har vi den här klassen, som sagt jag har försökt skapa klasser i stor utsträckning här, request handler loader, som är till för att ladda de här och registrera deras, deras händelsehanteringsfunktioner då. Så, och den kommer då innehålla två arrayer, eller två lister, eller vad vi ska kalla dem då, som är en för requesthantering, alltså vanliga HTTP-anrop, och en för felhantering. Sen har de här metoderna för att lägga till dem då, felhanterare och händelshanterare i listerna, och det är det som görs här. Här på rad 65 slutar definitionen av den klassen. Request handler loader. Och sen så skapas det ett nytt objekt av den här och så läggs det till request handlers och error handlers. Här. Så de här rad 67 skapar ett objekt av klassen och rad 68, 69, 70, 71 bygger upp de här listerna. Så det, genom att anropa de här två metoderna. Så den kommer jag ha då. En lista med alla händelshanterare och en lista med alla felhanterare. Och sen så exporteras den då, det objektet som nu är laddat med alla de här klasserna. Och då är vi tillbaks här. Och då anropas metoderna loadHandlers och loadErrorHandlers. Och om vi tittar på först loadHandlers här då. Så vad gör den då? Jo, den loopar ju över hela listan med load handlers och anropar för var en av dem register handler. Och då hanterarna då, det är de här MSG API och user API och de ärver av request handler. Och här har vi då här har vi register handler. Så den börjar med att hämta kontrollen. Den finns förstås i request handler. Jag vet inte, behöver... Den laddar kontrollen helt enkelt. Det är lite meck att ladda kontrollen därför att kontrollen laddar i sin tur DAO:n som anropar databaser. Och DAO:n då som anropar databaser kopplar upp sig mot själva databasen. Så därför måste den vänta på att allt det där ska vara klart. Därav alla await. Okej, men tillbaks hit då. Den har laddat in i kontrollen, så det finns en referens till kontrollen nu. Och den är ju sparad i propertyn kontor. Ja, så
Så vadå? Så kontrollen finns tillräcklig när det här API-et sen metoder här behöver den. Yes, men sen kommer vi, nu är vi i alla fall i metoden register handler då. Som anropades, vi går tillbaka till server här. Först anropades load handlers här. Sen så kom vi till den här klassen request handler loader, och load handlers finns här, och så loopar vi över alla handlers och anropar metoden register handler för var och en av dem. Och de två handlerserna, det är dels MSG API och dels user API. Och sen är vi i register handler här då och hämtar kontrollen, och sen så börjar själva registreringen här. Så här har vi alla de här post- och get-anropen där vi registrerar olika händelsehanteringsfunktioner. Så här har vi till exempel en som hanterar en post till roten av den här routern. Kom ihåg att en router var ju som en liten applikation, en liten app, application eller app-objekt som vi kunde registrera händelsehanterare i. Så roten av den här routern, en post dit, är att skapa ett meddelande som är dokumenterat här då. En delete är att ta bort ett meddelande, och på det här viset med kolon så kan vi ange en parameter. Så det här blir värdet där. Vi kan ju se här i delete, så ser vi att pathen är MSG här, och sen står det en femma där. Och den femman hamnar i en variabel i det som sen används där till exempel. Men mer om det när vi kommer till att titta på den. Så här registreras alla dem då. Get är att läsa, get till roten är att läsa meddelanden då. Ja, just det. Och vad händer med de här sen då? Så nu har vi registrerat en massa händelsehanteringsfunktioner i den här routern. Här har vi registrerat dem då i request handler loader, när vi i load handlers, där vi håller på och loopar över alla två, MSG API och user API, och laddar dem. Så vi hade registrerat dem här, och det var det vi nyss såg, register handler, som ledde till att alla de här metoderna kördes, där vi registrerade HTTP request handlers i routern. Vad händer med den routern sen då? Jo, här så används den. Här så kör vi en app.use som betyder att den routern, den request handler.router som ju är, ja, som finns där, skapas där i request handler, och den router där är den som användes här i MSG API för att registrera alla händelsehanteringsmetoder. Så nu ska den routern som lyssnar efter händelsehanteringsmetoderna för MSG registreras i själva request-applikationen, request-objektet, express-objektet app under den här pathen. Och den pathen finns nej, naturligtvis inte där, utan här, MSG. Okej, okay. Så jag förstår om det här verkar konstigt. Det kanske är nödvändigt att titta igen det några gånger och fundera på det själv. Men vad vi har fått fram, det är ju den totala modulariseringen här. Att vi har en klass, MSG API, och en user API. MSG API hanterar alla HTTP-request så för meddelanden, och user API för användare. Och det här skulle ju bli ännu bättre ju fler, ju större programmet blev och ju fler HTTP-hanteringsmetoder som vi hade. Och det finns ju ingenting utanför dem nu som vet om de metoderna som finns här för att hantera all meddelandehantering finns där, all användarhantering finns där, och all laddning av dem sker i den här request handler loader som är definierad här i index. Så vi har fått en ordentlig modularisering av det till priset av att koden har blivit lite krångligare. Man ser ibland typ att direkt här i main i server så har vi inte bara den här get utan en hel racka med get-metoder där vi registrerar
alla händelshanteringsmetoder. Eller kanske möjligtvis att server här landar ytterligare en fil som i sin tur bara rackar igenom och registrerar alla händelshanteringsmetoder. Och då har vi ju sämre modularisering men enklare kod. Så det här är mitt försök att åstadkomma maximal modularisering och att använda klasser i så stor utsträckning som möjligt, som går i JavaScript. Okej, så då har vi i alla fall lyckats registrera en massa händelshanteringsmetoder från MSG API och User API. Och det är ju just de här som vi kan anropa på programmet. Yes, innan vi lämnar det så tänkte jag vi skulle titta lite på felhanteringen här också. Så på exakt samma sätt här som vi registrerar det händelshantering här, så finns det motsvarande funktionalitet i... Nu är jag tillbaka i index.js som hade request handler loader. Så precis som den har load handler så har den load error handler som gör ungefär samma sak, eller egentligen exakt samma sak, bortsett från att den inte har det här hanteringen av routers. Men den anropar register handler i felhanterarna som gör de här error logger och error response sender. Och här har vi error logger. Så vad gör den? Jo, här har vi dens use, där den registrerar sin hanterare, sin hanteringsmetod. Men det här är ju inte en hanteringsmetod som, och den gäller för det här path som är roten. Så den gäller för alla HTTP-path. Men den här, den är inte... det här är inte en händelshanteringsmetod som reagerar på ett HTTP-anrop, utan det här är en felhanteringsmetod. Och det avgörs av att vi har den här fjärde parametern, eller ja, vi har egentligen två ytterligare parametrar, men det är R här som gör den till en felhanteringsmetod. Felhantering. Och R, det är undantag som har kastats, som har fångats av den här felhanteringsmetoden. Och vad den här gör, det är att logga det med hjälp av loggen som finns i util. Men jag tänkte, jag går inte igenom loggen nu. Den skriver egentligen bara ut på konsolen. Så det objektet R, som betyder att det är en felhanteringsmetod. Så den anropas när ett undantag har kastats. Och då hamnar vi här med undantaget där då. Sen det här objektet next, det är det som anropas här. Och det betyder att nästa felhanteringsmetod anropas och den också får ta del av undantaget. Så viktigt att anropa next här, annars kommer exekveringen att sluta efter den här metoden och nästa felhanteringsmetod får aldrig anropas. Och nästa felhanteringsmetod, det är ju error response sender som skickar tillbaks ett fel till browsern som gjorde requestet. Och det har status 500 som ju betyder att någonting blev fel på servern då. Ja, något serverfel. Och den skickade ett JSON-objekt som har en property error och ett värde som är värdet operation failed. Ett allmänt felmeddelande helt enkelt. Yes. Och sen anropas ju inte next här, vilket betyder att exekveringen är slut efter den här. Det här är sista felhanteraren. De här raderna här, det är till för att om vi redan har skickat HTTP-headerserna i svaret, då kan vi inte skicka det här eftersom statuskoden har ju redan gått iväg då. Så då ger vi upp, då gör inte, skickar den här inte sitt fel, utan då kör vi istället nästa felhanterare här som är Express inbyggda felhanterare, för jag själv har inte registrerat någon mer. Så, det var de det då. Så då har vi laddat alla felhanterare och alla händelshanterare och vi har gått igenom hela den här filen. En sista sak som är värd att poängtera, det är att de händelshanterare och felhanterare måste laddas i rätt ordning. Så först load handlers och sen error handlers, för annars kommer felhanterarna att köras. De körs i den ordning de är registrerade.
Så vi vill ju inte köra felhanterarna innan vi har kört själva händelsehanteringen av HTTP-anropet. Då vet vi ju inget om något fel. Så först load handlers alltså. Och om vi, ja, och de kan vi ladda i vilken ordning som helst, load handlers, eftersom de är oberoende av varandra. Vi landar antingen i MSG API eller user API, men inte i båda. Däremot load error handlers, där är det faktiskt viktigt att de är registrerade i rätt ordning, eftersom de också körs i den ordning de är registrerade. Och den ordning de är registrerade, den syns ju här, och då ser vi att error logger är registrerad före error response sender. Och det är viktigt eftersom error-logger anropar next, alltså den, då kom, vilket resulterar i att error-response-sender körs. Men error-response-sender anropar inte next, så hade vi haft den före error-logger hade error-logger aldrig körts. Okej, yes, då har vi gått igenom själva startsekvensen av programmet. Och nästa steg tänker jag är att vi går igenom ett HTTP-anrop helt enkelt och ser vad som händer då. Men det får bli i nästa avsnitt.